Hallå, hallå! Idag ska vi prata om konkurser. Och när vi pratar om konkurser så ska vi även gå in lite snabbt in på hur många företag finns det i Sverige idag? Och vilka är då de här företagen, eller vilken typ av företag är det? Av alla företag så är 74% enmansföretag. Mikroföretag 22,4%. Småföretagen är 3%. Medelstora företagen är 0,5% och de stora företagen är 0,1%. Vad betyder det då i det stora hela? Det betyder att de här 74% som är enmansföretagen, de är 820 653. 22,4% mikroföretagen, det är 248 830. Småföretag 33 401. Medelstora företag 5 468. Och riktigt stora företag är 1024. Och totalt sett så har vi i princip 1,1 miljon, eller bara så här, men det blir ju 1 110 000 blir det, om vi avrundar det lite. Antalet konkurser nu som var alltså 6335 2016. Och genom att dra det mot hur många företag som finns så kan man se alltså hur många konkurser av de bolagen det blev. Och det blev ju alltså 0,5% om man slår ut konkurser mot hur många företag det finns. Så att en på 200 går i konkurs, kan man säga. Och det är det mycket eller lite? Ja, det får man ju avgöra själv. Men det vi ska prata om nu då, det vad händer vid en konkurs och hur mycket kostar konkursen dig som företagare? Det är det vi ska prata om idag. Vi säger att vi har ett företag som har 1 miljon i omsättning. Det är det vi omsätter. Vi jobbar ju då 1800 timmar på ett år. Vi fakturerar 500 kronor i timmen. Ex-moms. I timmen. Vi har ett omkostnadstal på 400 kronor i timmen. Ex-moms. Per timme. Det är ju fakturerat. Och det här är omkostnad. Jag har pratat lite om omkostnader tidigare. Med omkostnader menar jag det som det kostar dig för lön, hyra, bokföring, bil. Allting som har som kostnad för att du ska finnas som företagare per timme. Där är ditt omkostnadstal. Och för att man ska finnas, och då kostar det alltså 400 kronor. Och då har vi 100 kronor plus i timmen. Räknar vi här då. Men nu åker vi på en konkurs på 100 000. Ex-moms. Vi åker på en konkurs, vi gör ett jobb, någon går i konkurs, det kommer inte några pengar in. Hur mycket kostar den konkursen oss då? Om vi räknar på rena arbetstimmar nu, så säger man ju, man får ju höra ganska ofta att nej, men det kostar inte dig 100 000. Alltså, jag menar, du tjänar ju ändå pengar också. Jag menar, så du får ju ändå räkna om det lite mot vad du egentligen blir. Och det ska vi, begreppet ska vi räkna. Nu säger vi då att vi har 100 000 genom 500. Det är ju så många timmar. Det är alltså 200 timmar vi har jobbat här på den här konkursen. Så vi har räknat på ett jobb som tog 200 timmar. Vi fakturerar 500 kronor och där är 100 000. Det är det jobbet som vi har gjort, men vi fick inte betalt. Okej, men då säger man ju väldigt snabbt då att jo, men vi hade ju 400 kronor i omkostnad bara ju. Så det är 400 gånger 2. Ja, det är ju 80 000. Säger man ju då, men omkostnadsavgift är bara 400 och det var 200 timmar, så det kommer ju bara kosta dig 80 000. Jag menar, det är ju 20 000 här. Det är 20 000 däremellan och de som inte du går egentligen i förlust, för att om du ska gå på ett plus minus noll resultat, om vi bortser från vinstprocent. Men är det verkligen så? Är det verkligen så att ja, men du tappar bara 80 på de 100? Är det sant? Givetvis så är det inte det, och det ska vi visa för er. För att om vi har räknat med 1800 timmar på omkostnadstalet, att så här många timmar ska vi ha in på ett år. Men det stämmer ju inte längre, för att nu har vi ju 200 timmar mindre, så då måste vi ju räkna om omkostnadstalet. För att vi ska kunna få en riktig faktorpeng, vad blir det för pengar? Då har vi de här 20 000 som vi har där, har vi förlorat på, så tror vi att vi har förlorat. Men då får vi ju räkna på om vi har 1800 timmar gånger 500 kronor. Det är ju det vi räknar med att vi ska dra in på ett år. Det är 900 000. Sen har vi lite material eller någonting som vi fakturerar upp för att komma upp till miljonen. Men den berör vi inte idag. Ja. Om vi då har 900 000. Men
Vi kommer ju inte få, vi kommer ju bara 1600 timmar. Så då har vi alltså 900 000 genom 1600 timmar istället. För det är ju egentligen det som vi kommer jobba till år, för de andra 200 timmarna har ju försvunnit. Och det är ju därför vi behöver veta, vad blir detta? Då blir detta 562,50 kronor blir det istället. Då har vi alltså en förhöjning från 500 kronor i timmen, det som vi ska fakturera, till 562. Så de 62 kronorna där blir alltså förhöjningen. Då har vi alltså 400 plus 62,50. Det blir alltså 462,50 blir det riktiga omkostnadstalet. Så om det riktiga omkostnadstalet är 462,50 så är det ju det vi ska utgå ifrån. Så då får vi räkna 200 gånger 462,50 och det blir 92,500. Och då blir alltså differensen mellan 100 000 som konkursen var och det som egentligen blir den riktiga kostnaden, det blir 92,000, det är 7,500 och mellan den och den. Då är det alltså 7,500 som brinner, som man kan säga är inte brinner inne, håller på att säga, för det är ju alla 100,000. Men de 7,500 är de pengarna som vi egentligen kan lyfta ut och säga att ja, men de här pengarna kommer vi inte backa. Sen går vi inte ens in på att du vill göra ett 5% i vinstresultat och så här, nu pratar vi bara om plus minus noll resultat. Då är det alltså av de 100,000 så är det 7,500 som vi kan säga, ja men de här pengarna kommer vi inte förlora för det var beräknad vinst. Så att det är inte då att du har ett omkostnadstal på 400, men får du in 200 timmar mindre så kommer ju omkostnadstalet höjas med 62,50. Så då kommer du ha 462,50 istället i timmen och därför gör det ju att då kommer du tappa ännu mer pengar. Därför är det väldigt svårt när du går in i konkursen och hör en konkurs säger att någon har tappat 100,000, så är den summan relativt nära vad du har förlorat på det, även om du har en vinstprocent, för siffrorna bakom kommer ändras. Så att när du hör att någon åker på en konkurs så är det ganska nära sanningen på vad de väl har förlorat i riktiga pengar. Och med det sagt så får jag säga tack så mycket från mig. Ha det gott. Hej!